kommer inte gå in på det närmare i det här skedet när vi intensivt försöker att få fram vittnesuppgifter och annan teknisk bevisning. Amanda känner sig orolig över utvecklingen i Norrköping och funderar på att flytta från stan. Jag känner mig otrygg i Norrköping. Jag tycker att det har blivit en riktig gangsterstad och jag tycker att det är förskräckligt för våra ungdomar. Hej, onsdag på det. Hoppas du har det bra. Kanske har du avslutat semestern och börjat jobba. Det har jag gjort. Jag vill bara passa på nu. Det är mycket människor i grupp som begår våld just nu. Det var ju, som jag nämnde i förra videon, en gruppvåldtäkt i Humlegården på Östermalm. Så det drabbar alla områden, både det som kallas för finområden. Och folk får återkommande uppleva sina tidigare trygga områden, bli mer och mer beskjutna och våldtagna. Jag vill bara fortsätta och bara påminna om att Tornado självförsvarsspray som tjeckisk polis använder och som är godkända av svensk polis att bära med sig här i Sverige för vem som helst. Jag har fortfarande rabatt 15% fram till och med 25 augusti. Så passa på och införskaffa den. En stor, fyllig, härlig spray som räcker till många sprutningar. Ja, och han meddelar importören också att det kommer en mindre spray som är behändig, framförallt för bekväma att ha med sig, som inte tar lika mycket plats, även om jag tycker den här sprayen tar ju ingen plats. Men många är kinkiga och vill ha det kanske som ett litet armband eller så att man kan bara schysst ta upp den och spraya. Ja, och sen Sara som jag tog upp, hon insamlingen så här långt har gett över 7000 kronor. Alltså, ni är helt fantastiska. Jag pratade med Sara idag. Hon grät av lycka. Hon är så tacksam. Hon kommer att få förmedla själv sin egen röst till er. Men hon sa det att människor är så fantastiska. Hon har fått sånt hopp om livet igen. Och hon vill fortsätta att upplysa om det här med bedrägerier på nätet. För det är så skickligt idag. Så att det är inte konstigt att folk blir blåsta. Alltså, alla kan leka naiva efteråt, men man kan säga så här, du behöver, alltså du kan vara smart idag och ändå bli blåst. För att de har övertygande, de kapar, de tar över, de gör precis allt rätt för sin del för att faktiskt lyckas lura även den mest klartänkta. Och det är sånt som råkar ut. Men den här småbarnsmamman Sara, hon är så tacksam till er. Hon bara bad mig. Hon sa det. Hon vill göra mycket mer. Men just nu orkar hon bara tacka er från hjärta och själ, sa hon. För ni är så fantastiska. Och hon grät. Alltså, hon grät den här gången av lycka. Så ni har verkligen gjort underbart. Och jag tackar er för hjärta och själ. Pengarna är naturligtvis vidarebefordrade till henne. Så tack ni alla. Ja, jag kommer att avsluta den här videon också med att ta upp vår kommande bokrelease den 12 september. Där det är sista anmälningsdag, 5 september. Så om du vill komma och fira med oss så ska du få mer info mot slutet här. Ja, nu har vi ju ganska intressant, när man liksom tittar nogsamt här. Norge vill ju ha ett polissamarbete med Sverige. Och låta norsk polis patrullera ihop med svensk polis här. Lite så här, smyga in extra resurser. Och det är kanske en signal från Norge att man har tröttnat så mycket och kanske inte riktigt lita på svensk poliskompetens. De ser ganska snett på. Jag har en kille i Oslo som rapporterar och norrmännens blickar på Sverige är inte de friskaste, sundaste, gladaste direkt. Ja, och då kommer ju som ett brev på posten att just nu, jag dubbelcheckar det här, men Samnytt var ute med att det är en kraftig ökning av sparkade poliser, inkompetens. Ja, det här har vi ju flaggat för. Sänker man kraven kraftigt för intagen till polishögskolan och sen förväntas att det kommer ut superpoliser så har man ju bitit sig i röven. Och sen har du ju PK-poliser och det är Pride-poliser och det ena med det andra.
Och det är sån inkompetens, alltså jag har fått skrämmande rapporter alltså inifrån. Det ser ut som de här FBI-livvakterna som inte får ner pistolen. De som var runt Trump vid skjutningen var det en del filmer. De hittar inte ens hölstret när de ska stoppa ner pistolen. Det har skett skottlossningar inne i omklädningsrummet, alltså blindavfyring, där kulorna har vinit för att de inte vet hur de ska hantera vapen. Alltså det finns så mycket information om det här, men mer kommer på den fronten också. Och nu är ju danska justitieministern Peter Hummelgaard. Han är riktigt, riktigt arg på svenska våldsvågen. Nämen shit Sherlock. Våra grannländer är, jag har ju kontakter och pratar regelbundet med både danskar och norrmän, och det stämmer verkligen. Alltså Sverige, bilden är helt havererad. Totalt havererad. Och jag såg någon tomte på Facebook bara som försökte säga, men Finland har fler mord än Sverige. Faktum är att Finland har en hel del knivmord framförallt. Det är mycket relationsmord och det är också en glad spritkultur där. Men Sverige vann ju dödsskjutningsstatistiken ganska överlägset. Det var väl så här 60-10 för ett par år sedan. Och de där 10 dödsskjutningarna var samtliga övriga nordiska grannländer, och Sverige hade då så där 60 dödsskjutningar, 58 eller 60. Men det har ingenting med gränslöshet att göra, eller hur va? Och det är ju liksom att den svenska modellen ska vi ju titta på. Hur man fortfarande tummar. Jag ska ta en liten tagning, för jag råkade faktiskt få träffa en kille. Ingenting är en slump för mig, men liksom när man ingår ett samtal med någon som faktiskt har jobbat med just de som nu har blivit mördare och kan berätta hela bakgrunden. Och jag har bett att få intervjua honom. Han kommer att vilja vara anonym. Men vi hade ett enormt intressant samtal om det här med att man struntar fullkomligt i föräldraansvaret. Jag har tjatat om det här. 94 satt jag med polis och SOS i TV4, och då sa SOS-chefen Österåker att svenska samhället har totalt abdikerat eller tillåtit föräldrar att abdikera sitt föräldraansvar. Det är liksom 30 år sedan nu när jag tänker efter, och det har inte hänt någonting. Utan de kriminella ska vara här, och sen ska återigen så här någon kurator då så här. Ja, Ingrid Lundberg då, kurator i Uppsala då, på en sån här stödlinje. Då ska brottsmisstänkta barn ska få stöd nu. Annars kommer vi aldrig kunna liksom slippa den här utvecklingen, säger hon. Snälla, den här metodiken har man hållit på med sen jag i alla fall tittade in på SOS i början på 90-talet. Och det gick inte då, det går inte nu, för det sitter då kuratorer och tror att man ska få de här klanuppväxta barnen att bli jättesköna. Alltså, det är en omöjlig ekvation. Och sen står alltså vår tidigänget här nu pratar om frivillig återvandring. Ja, man ska muta ut dem, så här 10 till 40 000 tror de räcker. Och det ska vara frivilligt då. Och nu ska man försöka bredda det här lite grann från tidigare, att det även ska gälla de som har fått svensk medborgarskap och så anhörig invandrare ska få också en chans att sko sig lite och dra iväg härifrån. Frivillig återvandring. Och sen ska man ha frivilliga stödsamtal med små mördare. Om man tror att det ska funka. Och när jag hoppas få till samtalet med den här killen som har jobbat med det här. Han berättar ju idag att, ja, det vet vi redan. Den här personalen på de här sociala myndigheterna är ju livrädda. För hela klanen kommer in och mordhotar dem och deras familj och ska döda dem om de inte gör som de säger. Och då sitter då Uppsalas lilla kurator och tror att det här är för att slippa den här utvecklingen. Är det inte sjukt?
finns ingen väg runt det här. Man måste gripa alla de här klanerna och allt annat. Och danskarna säger också, är man gammal nog att avfyra ett vapen eller kasta handgranater, då är man mogen nog, oavsett om man är 12-13 år, att sitta livstid. Så tuffa är danskarna i retoriken. Men det är galet så att det stänker om det. Och norsk polis får vi gärna ta över, men vi kan väl ta hit hela världens polis, de tuffaste ländernas polis. Så här, riktiga poliser som inte har genomgått en sån här PK-vokifierad omorganisation där man bytte ut alla polischefer till socialdemokratiska chefer. Så var det under Dan Eliasson. Jag var ju med och utredde det där. Och tittar man bara på den här skylten över Socialdemokraternas lilla haveri, så ja, då ser det ju ut som det gör i det här landet. Och då kommer ju frågan, hur i helvete kan människor fortsätta att rösta på någonting som är en ren, jag vet inte vad. Och nu visade sig den här moskémannen i Göteborg som blev utestängd, han har ju naturligtvis varit medlem i Socialdemokraterna också, involverade i sossarna. Så att det är så här, sossar och islamister hand i hand, here we come. Och man tror att det ska bli bättre. Ja, det blir ett nytt England över hela Europa om det får fortsätta det här. Ja, men vi ska ha lite kul också. Så om du vill komma, och jag kommer, vi gör så här, att om du anmäler dig till mailadressen som jag lägger här nu, så kommer sen mer info till dig när du har anmält dig till releasefesten. Den kommer att vara i väldigt mycket i centrala Stockholm. Centrala Stockholm, den 12 september klockan 18-21. Vi kommer ha lite snack och quiz och kul, och det finns två barer på stället och tilltugg och sådär. Egen kostnad så att säga. Det kostar ingenting att komma på releasen, men det blir lite så här. Vi vill ha lite partystämning med musik och glädje och skönt umgänge. Och naturligtvis kan man inhandla signerade, personligt signerade böcker till releasepris. Och jag vill bara med hjärta säga att vi hade ju en release på vår förra kriminalroman Anstiftans löfte, som Börje Salming skrev omslagstexten till och var med hela releasefesten. Han var en kär vän. Så vila i frid, Börje, och tack för det ljus du faktiskt, för att det ger mig lite så här sorg när jag berättar om det här med att ha en bokrelease. För då kommer just den releasen upp igen och Börje kommer upp. Så att jag kommer nog ha med någonting med Börje på den här releasefesten också. För att han var en fantastisk människa, så stort hjärta. Ja, men det var mina tankar för idag, och som sagt var, är du intresserad av att komma på releasefesten, så kan lägga en alternativ mailadress här. Det finns två mailadresser, det finns en i ett ordinarie utskick sen också, men jag föredrar faktiskt att vi tar det på en Gmail. Så att då har jag lättare att se och samla direkt när det blippar in. Och vi kommer att ha en gräns på 100 personer, som bara 100 personer, för att det ska bli luft i lokalen. Det får plats fler, men vi har sagt att 100 personer får komma, och anmälan ska ske innan 5 september. Men det är lite först på bollen så att säga, som gäller, först i kvarn heter det, va? Ja, jag vill verkligen tacka er alla för att ni är med i matchen, och vi fortsätter att kämpa. Och vill du bidra nu till kanalen, så gör det som vanligt. Du kan stötta både genom att dela, prenumerera, sprida och så vidare. Och även gärna skicka en slant, för det behövs. Det kostar på att vara i fronten. Vi blir cancellerade på uppdrag. Så att det kostar på. Men jag kan inte låta bli att göra det här, för det måste göras. Sprida sunt förnuft. För det här syltryggsåtgärderna man presenterar mot svensk kriminalitet, det är bara ett stort garv i hela Norden. Man skakar bara på huvudet. Så att Hummelgard, när han blir arg, riktigt arg,
så borde svenskarna smittas av det också, säger detsamma. Och kick them out of the council. För vi har ledare som faktiskt inte vill oss väl, vad jag vet. Tack för att du tittat. Ha en fortsatt fantastisk vecka. Sköt om dig och ta hand om varandra. Hej då.